Alltså det här är ju, vi har ju kört det förut en gång för er som var med. Det är ju ett varv i norr som ligger i vänstervarv. 1, 2, 3, 4 och målet är M5. Och sen finns det ett mål söder om här också. Där som det tillhör ett högervarv som ligger via B6, 7, 8 och så ligger målet i 9. Och alltihopa det här ligger ju inlagt i kartrisen, det är ju förprogrammerat så att säga. Så det vi måste göra det är att vi väljer att vi gör M-punkt utav femman och nian. Och sen får vi välja då. Vi är väl egentligen två fyrgrupper och sen tregrupp nu, är det inte det? Vi var 11 nyss. Jag tror att vi är 11 stycken, ja. Så att Velvet Stick och Mackannan är det väl som vi hänger på där. På grupp 4 då. Okay. Så blir ni ju en tregrupp där. Jag vet inte riktigt. Det är väl egentligen så att vi delar då som om jag går med grupp 1 i det norra. Där och även grupp ett och två så att säga, Ponsan, vi går i norra och ni andra går i det södra så slipper vi ligga i samma varv allihop. Så får ni ett eget. Sen om ni tittar på den här så står det kanal 1 i norr och kanal 2. Jag vet inte om vi ska köra med SRS:en. I så fall så gjorde vi det förra gången. Så låg det norra varvet på kanal 1. Helt enkelt och det högra, det södra varvet kanal 2. Om vi vill köra med den. Och sen använder vi som vanligt bara kanal Adam när vi startar och landar. Då har vi faktiskt. Jag vill ett försök med SRS:en. Ja. Och så kan vi ju ändå gruppera oss ner i grupperna i Discorden här. Om det är något som behöver pratas innan start. Ja, just det. Vilken är aktiv bana på? Det startar nordväst eller? Jag tycker vi startar nordväst och så landar vi, alltså vi startar från havet så jag kommer inte ihåg vad den banriktningen är riktigt här. Men vi landar, vi startar åt nordväst alltså 30, det är väl 30 eller någonting va? 29 eller 30 måste det vara. Ja, och sen när vi kommer hem så kan vi landa åt andra hållet för det, då är vi närmast till plattan. Bana 33. Det är 33 då. Eller vill ni köra, ja, vi kanske egentligen ska köra samma bana hela tiden. Får vi taxa. Vi landar ifrån havet alltså. Mm. Ja. Jag är helt vilsen igen på den här Kaukasus för jag vill ha det här stranden och ligga nord-syd men den gör ju inte det. Rackarskapet. Just det. Ja. Det var det. Målen. Bryta ner nu när jag gjorde så. Nej. Ja, då vi tar avstängd. Fan, då blir det så att vi får göra så igen då och så kör line. Nu. Ja. Målen, hörni, det är två stycken eldar i varje ända och de kommer ni att se väldigt väl för de ger grå rök. Så de ser ni långt ut. Så det är lätt att hitta. Sen ligger det då fyra mål emellan de där rökarna och de syns ju inte lika bra riktigt. Men de syns även på det långa skjutavståndet tycker jag. Hittar dem. Och det är sådana här respawnande mål så skulle ni utan någon anledning målträffa så kommer det att stå bilar och brinna nästa gång ni anfaller. Men då har liksom målet flyttat sig ungefär 7500 meter. Så ni har alltid ett friskt mål att sikta på så att säga. Nu, jag tänkte nästan att vi skulle skjuta lasta det mindre alternativet så vi har lastat med två kapslar och så skjuter vi enkelskott och går det i två raketer från varje. Jag har nämligen varit med om någon gång att datorn fryser när vi har skjutit med full laster. Men det kan vara min egen dator men det verkar som att den överbelastar i bitmapparna helt enkelt. Det har frusit någon gång. Men jag tycker att vi laddar två, det lilla alternativet.
Och så skjuter vi singelskott då. Då går det ju två raketer varje gång. Så båda brytarna neråt då? Ja, första gången så blir det ju främre brytaren uppåt. För det korta, normala skjutavståndet. Och den andra brytaren neråt, den bakre. Men sen när vi har landat sen och ska skjuta långt, då är det bägge brytarna neråt. Då är det den främre brytaren neråt. Den främre avgör om det är det korta eller långa skjutavståndet. Och den där bak avgör om det är fullsalva eller enkelskott. Det är väl egentligen, behöver vi titta på siktet? Behöver det inte, det ser ut som det brukar göra. Pricken nej, på målet. Man får upp en prick, visa gärna och ställa lite. Ja. För min del i alla fall. Vi ska ta och göra så här. Jag har en liten kort. Aha. Jo, där kom det, va? Nu ser ni bilden. Yes. Nu om jag fryser det här. Titta här borta. Här är alltså högra mål. Det andra försvann precis bakom. Men så ser de ytterkanterna. Och här har jag varit och skjutit förut. Så här är två mål. Eller två bilar som står och brinner. Men sen syns det svagt här. Syns de andra. Kan ju ta den från början. Det här är det vanliga skjutavståndet. Det vill säga jag har gått rakt mot målet. Fart 75,08 ungefär. Och så svänger ut på 15 kilometer. Cirka 15 grader ut. Åt vänster. Och sen tar upp på ungefär 7,8 någonting. Och det kommer upptagning, mjuk upptagning. Upp till 25-30 grader ungefär. Och så rollar mjukt och fint på 500. Hitta målet här. Och så drar ner siktbricken strax under och så kommer upp på målet, osäkrar. Där kom osäkringen, då försvinner ringen. Och sen börjar blinka. Nu kan man skjuta, men där är egentligen skjut och sånt. Och så. Var lite seg nedgång därför jag ville titta på resultatet, men jag såg det aldrig. Här kommer ett vänsteringång istället för det andra målet. Det är ju samma sak. Så målet kommer att dyka upp klockan 10 eller klockan 2 beroende på vilken anpassriktning man har på. Den där ringen är alltså datasystemets uppfattning. Var där osäkra jag, då försvinner den där ringen. Den är helt enkelt navsystemets uppfattning om var målet ligger. Och det visar sig att det uppdaterar varje gång jag skjuter. Ja. För nästa gång så pekar den där ringen på det mål man sköt tidigare. Och det visar sig. Lite festligt. Jag har inte sett att det står någonstans att det ska göra det. Men det gör det. Det är det. Sen om vi då ska skjuta långa skjutavståndet. Alltså det här med det normala korta skjutavståndet. Då har jag gjort så. Då går jag rakt mot målet. Och ska jag då göra en högre ingång, det blir ju så på det södra målet, då svänger jag på avstånd 15, vänster ut cirka 15 grader, det är inte så noga, 10-15. Går rakt ut, tar upp på 7-8, rollar på 500. Men om man ska skjuta det långa avståndet så visar det, då kan man svänga ut på 20. Det är inte helt, man kan svänga ut på 18 också, man kan gå lite närmare om man vill, men någonstans runt 18-20 gör man ut svängen istället och tar upp på 15. Och då får man rolla på 800. Då kommer man att få samma dykvinkel, cirka 9 grader blir det när man tittar i Takio. Och sen väntar man in sin den här vinge ut så att säga. Den kommer efter ett tag. Men det är liksom lite längre avstånd bara helt enkelt. Och då skjuter man, när man mäter i takvion så skjuter man någonstans på runt 6 kilometers avstånd från målet faktiskt. Det är ganska långt skjutavstånd, men det blir väldigt spridd salva på marken. Jag vet inte, de av er som har tittat på den där filmen jag la på YouTube, där har jag med
lite bilder hur det ser ut på marken. Det blir väldigt spridd skur av raketerna på det långa skjutavståndet. Så det är inte speciellt användbart mot bilar och sånt där, för de klarar sig oftast. Men däremot så står det en massa gubbar, en massa soldater, oskyddade. Då fungerar det jättebra. Vad svarar du nu? Ta det där en gång till. Vilket avstånd tog du ut på när du tar ut vinkeln först? Ja, det första, om vi säger det första vi gör nu, då skjuter vi på det korta, det normala skjutavståndet. Och då står ju den främre switchen uppåt. Yes. Och den bakre switchen så neråt, och skjuter vi en raket ur. Men då svänger man ut på 15. Mm. Och man kan komma ihåg det genom att säga avstånd 15 och så 15 grader. Mm. Så ska du anfalla åt höger. Låt säga det norra skjutvarvet, det ligger ju i vänstervarv. Och då ska man göra vänster ingång på målet. Och då kommer du att svänga höger ut. Ja, när du går in mot målet för att få den där vänster. Det är ju för att förbandet ska få en snygg ingång på målet, så man inte riskerar att du, när förbandschefen tar upp, så visar det sig att hoppsan då, han måste rolla mer än 180 grader för målet ligger till höger. Då blir det kaos. Förbandet i flank höger då, eller? Då ligger förbandet i långflank höger, ja. Ja. Och i det andra södra målet då, södra varvet som vi kommer att ligga i, där är det ju högeringång som gäller. Då svänger man ju ut åt vänster och så rollar du åt höger där uppe. Mm. Jag har, alltså det är ju, vi kan se lite grann, jag har faktiskt PDF-dokument där, Viktor. Gruppering. Alltså jag kan ju visa det. Jag visade mig en gång för. Det är taget ur en gammal ANFA. Alltså, anvisningar för attackförband. Det här är för A32-tiden. Men om ni tittar på det här så ser ni en rote. Smal gruppering cirka 50 meter och ungefär 30 grader ut bakom. Medan en grupp då. Det ligger första roten med tvåan till vänster och gruppen styrs alltså, eller grupperingen, den här ligger alltså i flank höger, den där gruppen där nere. Mm. Det styrs utav var trean ligger. Mm. Och, nej, det var skjutvarvet. Så här ser långflanken ut då. Alla flygplan på samma sida. Och cirka 100 meter. Men ställan södra varvet, ska vi inte lägga långflank vänster där då? Jajamensan. Bra. Det södra varvet är ju en höger ingång mot målet. Ja. Alltså ingången på målet är åt samma håll som varvet flygs. Precis. Så då blir det en vänster ingång. Och det logiska när man flyger det här, det är ju egentligen att ska man ligga i en högerflank när man anfaller, som i det norra varvet, att tvåan hela tiden ligger på rätt flank. Och då är det trean som liksom får sköta sig själv och se till att de ligger i långflank. Annars så blir det ju så att tvåan är tvungen att flytta på sig någonstans, och det är alltid lite bökigare. Det är lättare att det är trean, så tvåan ligger alltså på sin flank hela tiden. Höger eller vänster beroende på vilket skjutvarv det ligger i. Och sen är det trean. Men den roten som flyttar på sig. För då har de ju liksom fri luft och kan göra det när de känner för att nu måste jag ändra på mig. När byter man till långflank? Ja, det är ganska kort ifrån den där sista brytpunkten. När vi svänger in mot målet. Så att börja byt redan uppe innan ni når sista brytpunkten. Ni kan ju se till att ni liksom kryper närmast, så ni inte ligger på insidan där. Så att ni i princip har, ja, långflanken nästan klar när ni kommer ut mot målet. För sen får ni ju då en liten svag motsväng. Så ni, även om ni kommer efter som andra roter där, så är det väldigt lätt att hämta upp det i den där svaga motsvängen ni får. Det kommer ni att gena. Mm. För man ligger inte i långflank hela varvet, eller? Nej. Nej, det är för bökigt att ligga och flyga sånt. Det är för jobbigt att flyga i långflank. Ja, helt onödigt så att säga.
Okej. Utan trean, den andra roten, de är fria och ligga som de vill där bak, helt enkelt. Man kan säga att man flyger stridsmässigt och då flyger andra roten som de, ja, som den rotenchefen tycker att det passar. Får flika in med en grej där bara? Ja. Ni vet ju att jag brukar alltid snacka om det här med planering och sånt där, att före passen och allt det här. Precis det här är ju det som man går igenom i planeringen, så att när man är någorlunda intrimmad så vet ju trean när han ska gå ut i långflank och så där, utan att ettan behöver göra någonting. Ettan vet när trean kommer göra det och trean vet också när han ska göra det då. Så att allting flyter på ett helt annat sätt. Det blir en massa radiotugg och sådana grejer då, så att säga. Och det är det som är, det är därför det är viktigt tycker jag då med planeringen innan, att man, för då vet alla när, var och hur saker och ting kommer att ske under själva passet. Passet är nästan bara en konfirmering av att man har gjort en rätt planering, kan man säga. Jag vet inte om det var tillräckligt kryptiskt eller... Och sen det här med långflanken där. När vi sen kommer in på andra passet och ska börja svänga ut på runt 20 kilometer. Då är det kort emellan sista brytpunkten in mot målet. Så då måste treorna ligga på rejält. Men som sagt, ni får ju en lätt motsväng och kan ju samla ihop långflanken snyggt där. Men det du säger, Stellan, är ju egentligen att då vi som då går i det norra varvet, egentligen så ligger vi i en formation flank vänster i varvet eftersom tvåan ska byta plats. Ja, just det. Och sen så går vi över i en långflank höger egentligen. Ja, just det. Exakt. Och det börjar trean och börja förbereda det när man går in emot, det är ju B4 heter, ja, kommer det ju heta. Så när man har passerat trean och går in mot B4, då börjar han flytta över så att han ligger lite snett bakom och ligger inte i strålen naturligtvis, men han börjar göra färdigt så att han redan har flyttat över sig lite på högersidan. Just det. För att förbereda på ett snyggt sätt. Ställa snabbt där bara en gång. 15 kilometer bryter vi ut 15 grader. Ja. Sen tar vi upptag. När gör vi det? Ja, ungefär 7-8 någonstans. 7-8 ja. Kilometer. Och sen rullar vi 500 meter. 500, ja. Då kommer du hamna i en 9-10 graders dykvinkel. Och det är ungefär vad som behövs i DCS för att få. Ja. Och det är på det korta skjutavståndet. Och det är på det korta, ja. Sen har vi 20 kilometer på långa. Ja. Upp 15 grader där med, eller ut 15 grader där med. Ja. Och så hade vi 8-9 kilometer då, eller? Nej, 15 ungefär, upptagning. 15, okej, okay, 15. Och så rolla på 800. Rolla på 800, ja. Då kommer du få samma dykvinkel, 9-10 grader. Och det är ungefär vad som behövs i DCS för att få siktet att funka bra. Så i verkligheten så sköt vi med mindre. Vi eftersträffar 7 grader och vi gick alltså närmare. Och vi svängde ut 10 grader kommer jag ihåg och tog upp ungefär på 5. Vi gick mycket rappare in och så. Men de här värdena funkar. Ja. Och så huvudsaken att rulla snyggt och mjukt. Alltså jag, som ni såg det, jag tar upp med 2,5-3G max. Mm. Och sen, jag har ju faktiskt en jag har till och med här, det kan vi ju köra. Vi har ju en liten här. Kan ta. Jag ska ta en liten tech view och så stoppar vi den. Jag ska bara göra färdigt så. Ah, nu ska vi se om det går och strimar det där igen. Så. Det här, det är bara en kort tack. Jo. Men det är en rote. Det har visat den för. Vi är på väg in mot målet och vi har ännu inte svängt ut. Utan nu är vi på väg in mot målet. Kommer lite närmare. Nu har han tappat lite grann. Det är 150, men det spelar inte så stor roll. Han behöver inte ligga stackad på. Det jag vill visa bara är hur rollen ser ut.
Sen kan ni titta, kommer det någonting i kontrolliken, men den behöver inte bry oss om. Det här är fun. Nu kommer strax utsvängen. Här kommer utsvängen då. På 15. Där kommer strax upptagningen. Här kommer upptagningen. Och det är inte speciellt mycket, det är ett par G bara upp. Och här flyger han alltså förband i upptagningen och här kommer rollen. Och här flyger tvåan förband på mig. Hela, ända till där, när vi börjar rolla ut, där hittar han sitt eget mål. Då tar han sitt eget mål, skjuter det jag, skjuter han och så bryter jag åt vänster och så tittar han åt vänster och följer med mig runt ner. Snyggt. Så ska det gå till så att säga. Skolbok. Ja, exakt, skolbok. Sen kan man ju se egentligen hur det ser ut här ifrån när man tittar på den här kopiet där, va. Det ser farten ungefär 08 075 08 och någonting i fart, va? Och sen kommer väl strax upptagningen. Här kommer den. Och här upp någonstans, det blir inte så där. Hamnade på 20 någonstans. Här kommer rollen. Och så ner. Och det siktet ligger här nere och så upp. Det är alltid bra att dra ner siktet. Här kom pilen. Och sen som ni såg, upp med nosen bara genom horisonten och så bryt åt sidan med en gång. Inte några sådana här stora, upp på 2 kilometer vända. Speciellt i det här långa skjutfallet så är det bra att dra ner siktpricken under målet initialt och så lyfta upp den. Ni kommer att få vinga ut när ni gör det. Men sen när ni lyfter upp pricken på målet då försvinner vinga ut och då börjar den räkna om och så osäkrar ni. Och sen får ni vänta ett tag innan ni får vinga ut och skjut. Och så. Och det där visar sig, för annars så är det lätt att siktet börjar hoppa. Det har ni säkert varit med om. Och siktet hoppar upp och ner innan det stabiliserar sig. Men det försvinner väldigt. Det gör inte så om man drar ner det. Så du får vinga ut mot marken först. Ett litet tips. Och sen är det en sak. Man måste ha takt in 2-5-3 på det långa skjutavståndet. För att ta bort radarlåsningen. Det står så i instruktionerna. Men det visar sig, både Palten och jag, vi har skjutit en del och struntat i den där. Och jag tycker det fungerar lika bra i alla fall. Visst gör det väl, Daniel? Vi har ju testat lite. Ja. Jag kan inte se att det är någon stor skillnad om man väljer att ta bort. Tar du bort radarmätningen, då är det ju viktigt att sätta rätt QFE-rik. Och det skiljer 2 millibar på det här målet. För att då blir det en ren triangulering. Sen står det, om ni tittar också, att man ska ta bort målinmätningen genom att mata in 2-2-1. Men målinmätningen är inte implementerad i DCS. Så det finns ingen anledning att ta bort den. För den finns inte. Det står det i manualen. Mm. Okay, så vi behöver egentligen inte göra någon inmatning i takt? Nej, egentligen inte. Det står överallt att man ska göra det. 2-5-3 på takt in alltså, för att ta bort den radarlåsningen. Men vad jag kan se så det skiljer inget. Det går lika bra i alla fall. Ligger den kvar mellan skjutningarna eller måste du göra om det mellan varje? Nej, det behöver du inte göra om. Har du tagit bort den så har du tagit bort den. Okej. Ja. Och hur tar man tillbaka den då? 2-5... Nu ska vi se. 2-5-1 tror jag. Ja, exakt. Då är det before trigger unsafe, och 252 då är det efter man osäkrar, och 253 är ju disabled. Mm.
Så det normala är 251-läge tror jag. Mm. Mm, okej. Okay. Att du får. Det är 252-läge. Det var det vi hade på AJ in i början. Det är för vi fick aldrig radarlåsning förrän vi hade osäkrat. Så det får vara jävligt viktigt för oss att lägga pricken på målet och sen osäkra. För den triangulerar fram till det. Och så att vi hade rätt QFE-rik inställd så att det inte siktet hoppar iväg då när den börjar mäta radarmätt. Ja, för ursäkta mig, jag behövde ju köra takt in 253, 252 eller 251? Nej, 253 i så fall. I så fall, ja. Ja. Ni gör som ni vill. Jag som sagt, vad var det, Daniel? Ja, vi har inte sett att det gör någon skillnad. Okej. Okay. Det är skjuter i alla fall. Ypperligt läge att prova och se om man märker någon skillnad själv. Ja, exakt. Ja. Och den kan du göra i luften, eller? Ja, den kan du göra när du vill. Man kan testa den i, så här, från första skott och sen till andra skott kan man testa. Och kan du mata in. Ja, just det. Närvaro just då. Ja, exakt. Det kan du göra. Jag är med sen. Vad är det? Det var något annat jag tänkte. Nej, det var det inte. Vi skjuter i anfall, visst? Ja. Ja. Annars får du inget sikte. Nej, jag tänkte bara dubbelfråga. Yes. Och jag går upp i anfall alltså samtidigt som jag tar upp. Jag har den mappad på stickan. Så att... och vad heter raketerna vi ska ladda? De heter raketer. Det spelar ingen roll vilken typ. Det spelar ingen roll. Det finns high explosive och ta in någon varje. Armor piercing. Half load var det väl bara. Men det finns ett standardalternativ med half load där nere. Ja. Ladda två utav dem. De sitter på inre balkarna. Och sen kan jag göra så. Jag vet inte om vi ska strunta i X-tanken och ta 100%. Ja. Ja, det kanske är bra att ha X-tanken. Vi gör ju 6 varv. Så ta med X-tanken lika. Jaha. Stellan? Ja. Behöver jag starta om servern? Det är inget som är tidskritiskt på den, eller? Nej, det är det inte. Nej. Den har legat på nu ett tag, men det gör inget, va? Nej, det kan inte göra någonting. Är vi klara nu? Grupp 1 och 2 i norra varvet. Grupp 3, eller grupp 4 som det står här. Men alltså den Victor 42-gruppen där. Ligger i det södra varvet. Och norra var kanal 2, eller? Kanal 1 i norr och kanal 2 i söder. Norr, kanal 1. Och sen kan vi väl använda Adam för start och landning då. När vi går. Mm. Och... ja, vi låter den stå på allmän och så använder vi, det är ju Adam som normalt är tornet. Det stämmer ju inte på Gurata riktigt. Vi låter den stå i allmän och så använder vi Adam. Mm. Så kommer det. Är det autoconnect på SRS? Ja, jag tror det. Det ska det vara. Jag fick frågan. Vilken server kör vi på? Victor Röd. Victor Röd ska finnas. Sen får ni titta lite grann när ni loggar in där. Vad ni har för... Är ni medvetna om vilka flygplanummer ni har? Nej. Hur grupperna ser ut? Velvet har blåa 1. Stick blå 2 och Macanan blå 3. Ja, de är alltså, om ni kommer in här, om vi tar sig på våran grupp som ju är röd, Victor Röd 1. Och då kan ni se nästa kolumn, eller en kolumn där borta, vilket flygplanummer. Så jag har Victor 11. Pakistan har 14, Palten 15 och Bänke 18. Och sen är nästa gruppen, det är Victor Röd 5 då. Kommer den stå. Men det är det alltså, Ponsam har 21, Kain 24, ja. Gallo 26. Ska jag streama upp den eller? Och Siverud 29. Ja. Vet ni vad ni har för nummer som sagt? Ja, för det står ju bara VR5 och så ju. Och VR1. Ja, men det finns en ny, det finns en ruta till. Aha, om du tittar. Som inte jag ser. Gör inte det? Nej. Törs man fråga om lösen till servern? Nej. Augusti. Du skriver i brev. We have to kill you. Ja, McKinnon har tagit 29 som jag skulle ha.
Ja, men jag kan ändra mig absolut. Alltså, själv, vilken ska jag ta då? Om ni tittar, innan ni loggar in så står det vitt och blå 1 och sånt i första. Men ja. Om ni tittar framför airfield så finns numren på flygplanen. Ja, det ser jag. Ja. Vilken ska jag ta? 4. Men kan du ska ha 44. 44, okej. Benke, fick du lösenordet? Hejsnan 08. Hejsnan 08. Ja, hej. Det där. Hejsna 08. Ja. Just det. Hejsna och så... Välvet och stick. Nej, och... vill de inte vara med. Små bokstäver och allting. Benke. Ja, okej. Okay. Gör det inte för enkelt för dem. Gött. Nej, jag har inte suttit vid datorn på ett bra tag. Så att... Det är kul att du är med. Då. Ja, du saknar. Ja, nej, jag ska bara försöka vara med betydligt mer. Det... Så. Ja, vad fint att stå här i allting situation. Nej! Vad hände? Ja, jag ska inte tala om vad som hände. Fan, det var 3K, jag var inte startat. Måste du starta om spelet då? Ja, man lär kunna rycka ur och starta om det på så sätt, men jag har inte lyckats med det, så jag startar. Ska vi gå in i maskinen nu eller? Jajamän, hoppa in och gör rutinen. Då hoppar vi in. Yep. Ska vi flytta ner i de grupperna va? Ja, det gör vi. Ja. Om det händer någonting så kan vi vara i Discorden och om det strular med SRS:en. Så det blir bra då. Mm. Går jag ner i grupp 4 då? Ska vi se 18. Eller? Hallå. Hallå. Vi startar motorerna. Ja, ni kan göra alla förberedelser. Jag ligger lite efter här för min uppdatering var precis klar. Men jag har allting klart. Så ska vi se. Vi släpper väl grupp 1 framför oss. De får starta och gå ut i sitt varv först. Ja. Så jag är på väg in här. Jag tror inte vi kommer få bränslebrist för att vi står med motorerna igång. Sive uppfattade inte att vi gick ner här, eller hur? Troligtvis, man sitter i VR, så det brukar vara lite strul med. Ja, okej. Okay. Nu ska vi se, hur listar ni ut att vi skulle ta de där maskinerna, Victor Röd 5? Tail number till höger. Ja, där står jag. Just det. Ja, den ser inte jag heller, tail number. Okej. Okay. Rearming complete. Undrar om det är... Jo, men där står ju den. Helt rätt. Jag ska ju ha 21an, ja. Ja, så ska jag jobba. Grymt. Peta lite på Sive. Nu är jag med. Gött. Är det...
Mål 5 då. Ja. Ja. Viktor 15 radio kontroll. Viktor 15 från Viktor 14. Högt och tydligt. På bana 33. Ja. Min hade 15 som standard så. Snabbt. Det var skönt att stänga huvuden så vi slapp allt oväsen. Hör mig nu. Nej, jag är med på SRN. Röd 7, har du check. Röd 6. Röd 7, Viktor 42 motstånd. Det är röd 8, men visst. Okej, okay. Då tar vi röd 8 då. Precis, men jag vet inte hur vi benämner oss. Ja, vi får benämna oss 5, 6, 7, 8 då. Ja. I luften. Sen är väl det kommit en Viktor 21 eller något. Ja, precis. Så kan vi göra. Lägger upp 2 kanske. Ja. Vi ser, är det någon som har taxat ut den eller? Nej. Alltså det är väl fritt fram. Jag tänker att vi släpper dem först som sagt. Gruppen Viktor 42, taxväg Alfa mot bana 32, 33. Jag tänker så här då, att vi startar rotevis och andra roten, ni får väl släpa en 500 meter eller vad som ni tycker är lämpligt. Vi accelererar upp i första roten till en 550 och släcker och sen så ligger vi lite lugnt. Väntar i kapp er ut mot B1, B2. Lägger i, ja det blir ju en flank. Så har vi vänster då va? Ni lägger ni på vänstersidan. Andra roten. Och sen när vi kommer och passerar blir troligtvis då när vi har passerat B3 mot B4 så kan ni börja formera om och lägga er i lång flank. Ut mot när vi tar svängen i B4. Någonstans där. Så att ni gruppen ligger i långflank. Det är långflank vänster då. Långflank höger. Höger. Kommer ni ligga i då. Då kommer ni ut på höger sida. För att sen så
det där han pratade om, den här motsvängen, att då när jag kommer in på 15 km avstånd kommer jag ju ta ut höger 15 grader. Och det är där ni får den här motsvängen, att jag svänger mot det allihop. Mm. Och sen så kommer upptagningen, så rullar vi in vänster, skjuter och så bryter vänster. Och sen så försöker jag ta det lite lugnt efter att jag har brutit där, så att vi samlar ihop igen. Jag ska försöka flyga snällt. Inga garantier lämnas. Och vi hade switchar, vi skjuter i attack, vi har switcharna. Första upp, andra ner. Vi har kontroll på det, bra. Ja, vad fan säger ni? Ja. Vi, ska vi muta eller? Alla hade SRS? Ja. Bra, då gör vi det. Ja, gruppen Viktor 21 anmälan. 76. 7. 8. Ja, gruppen Viktor 21, taxar bana 33. Gruppen Viktor 26, taxa. Och här tar vi grupp Viktor 11, anmälan. Röd 2. Röd 3. Viktor 11, taxa med 3. 2. Skiftar kanaler.
21 anmälan klar. Röd 6. Röd 7.
här. Uppfattat. Gå mot höger. Skjut på plats på höger sida. Du menar vänster? Vänster sida, ja. Ursäkta. Röd data på plats.
7 på plats. Röjd 8 på plats.
går i position. Åtta position. Ja, vi verkar ha tappat 8. Där igen. Ja, vi gör så. Vi går klart på vårt varv här, så kommer vi ner och landar och så plockar vi upp dig. Jamen.
plats på höger flank. Då gör vi så vi går in över basen och så bryter vi ett höger varv och sen skild landning. Blå 1 taxar till bana 33.
och gruppen Viktor 21 på väg in för landning på bana 33 och undrar då om det är några starter att ta hänsyn till. Blå 1 håller på att ställa upp för start på bana 33 i luften om 20. Har du uppfattat då läget hos Sivall? Röd 6 har tappat visuell kontakt. Ja, jag har det nu ligger framför mig så du kan gå in för landning. Ja, för banan är fri. Röd 7 lämnar banan. Banan är fri.
field. 1-1. Abort takeoff. Copy. Tjena, hur gick det för oss? Var det du som fick träffar i alla fall, va? Jag fick inga träffar. Jag fick inte en enda träff. Nej, jag fick blackout med DCS, så jag sköt bara två gånger. Var det DCS som lade ner eller vad? Det blev kolsvart, alltså den visade ingen bild längre. Ja, men du... Minus grej hela tiden, eller vadå? Ja, nej, men det var inte så att du drog blackout, alltså, eller var det? Nej, jag tror inte det, för att jag provade det att köra både plus och minus grej, men den släckte inte. Eller tände inte ljuset. Så, att, så startade om DCS, eller vad gjorde du? Eller vad? Ja, ja. Aha. Okej. Okay. Det var märkligt. Ja. Jo. Ja. Nej, det gick väl rätt bra annars, tycker jag. Jag tyckte det såg jättefint ut. Den formationen i luften såg ju skitfin ut där ett tag. Jag är ganska förvånad att jag ens kunde hålla mig kvar då. Ja, nej, men... Det är nerverande när man ser en gallo ligga där 10 meter till vänster. Hoppas han svänger, hoppas han svänger. Ja, det är klart. Jag kanske ska hålla lite avstånd. Ja. Lite. Ja, man ska vara lite separerad med rotarna i verkligheten. Men... Ja. Det var kul. Ja. Ja, men det såg jättefint ut, tycker jag. Ibland när man tittar till på F2 och F3 så, här, så tyckte jag det såg skitfint ut. Mm. Är det någon annan som vill testa att gå ett där? Det var tyst. Jag kör gärna... Ja, vi kan köra likadant igen om ni vill. Ja, gärna för mig. Det jag behöver träna på formationsflygning. Men det är bara jag som inte får träna formationsflygning. Jag bara ligger där och lallar som ett. Nej, det är helt okej för min del också. Vi ska se här nu. Nu var det ju att vi skulle ta ut på typ 18-20 km upptag 15-800 meter inroll. Ja, just det. Ska vi försöka komma ihåg då. Men sen där egentligen... Victor 11 kommer med rot. Nu vet vi ju, ja, du vet ju där Gallo nu egentligen mellan 3:an och 4:an, det är bara skifta formation där. Ja, det har vi gått in i huvudet nu, antar jag. Ja, precis. Så är det väl bara köra så det ryker, antar jag. Ja. Nu ska vi se, nu vet jag inte, nu kommer de in här med sin grupp. För landning, tänker jag. Ni kanske inte har beväpnat klart förresten. Jo då, jag har väldigt... Ja, du har stått här, du är redo nu, Siv. Du har laddat av och på dessutom. Okej. Ja, men det är bra att du låter markpersonalen öva ordentligt då, medan det finns tid. Jajamensan. Så de blir fingerfärdiga också. Ja, de kommer in här nu på något sätt. Vi kan ju göra så att vi ändå taxar ut och så ställer vi oss på taxibanan och så får de landa och sen startar vi. Ja, så kan vi göra. Ja. Jag fick inte med mig bränslet i extra tanken, men det kanske inte gör så mycket. Nej, alltså vi har gått om bränsle så kasta den om du vill istället. Röd 3 går in på medvinden. Ja. 33. Nej, men då mutar jag igen. Okej. Okay. Victor 11 på finalen.
14 på nummer som nummer 2. Ja, gruppen Victor 21, tack för bana 33. Håller bana 33. Ja, Victor 21 ställer upp bana 33. Vi hoppar med oss. Sju ser åtta. Vi har röd 8 på den här kanalen. Åttan har radioproblem så han är på Discord. Yes. Okej. Nu så att du kom in på radion nu eller hur? Ja, jag kom in på radio nu. Okej. Men då är du redo, ja, i alla fall. Jag är klar. Ja. Okej, då kör vi. Varvar vi upp. 3, 2, 1.
7 är på plats. Jag är på plats. Den är på plats på höger sida. Båda brytarna neråt.
Uppfattat.
säga nästan.
Ja, gruppen Victor 21, vi går tillbaks mot bas. Skit. Victor 21, då går vi in över banan, bryter höger med 3 sekunders mellanrum. Gruppen Victor 21 kommer in över bas och ser gå höger varv, landa banan 33. Victor 21, final och banan 33. Victor 24, lång final och banan 33. Victor 26, lång final och banan 33.
riktar 11 kommer en tregrupp utdragen mot vänster med vindbana 33. Rör 7, lämna banan. Final, bana 33. Röd 2, final, bana 33. Landar som nummer 2. Du har lyckats få en skottsalva i röven. Jäsa. Så ser det ut när jag tittar på din maskin. Ja, jag hade en väldigt hård laddning så det kanske är det som är skadan. Det ser ut som kulhål i stjärtkonen. Ja, men det är en standard texture som läggs på. Aha, är det så? Ja. Okej. Okay. Tänkte jag, det var ingen som sköt på oss, tänkte jag. Ja, egna kanske. Ja. Gallo i så fall. Ja. Precis. Jag fick fladder på mitt sikte 2 gånger. Ja, det där radarlåsningen på långt avstånd var inte kul. Var det den? För sen så knappade jag in den där koden. Mm. För att stänga av den. Men de första 2 skotten fick jag inte sånt fladder. Och sen var det 2 mellanskotten jag fick fladder. Och 2 sista gick bra. Ja, det fladder faller. Så...
Jag provar inte på dem. Det borde lösa det. Ja. Men det har nog att göra med hur hårt man tar upp och hur snabbt man rullar runt också. För att jag flög, alltså, jag var betydligt högre ner. Jag var uppe på 1200 meter innan jag vände. Och rollade sakta och jag fick aldrig det här fladdret i siktet. Ja, det kan också vara, för vid ett tillfälle kom jag in så fel. Jag var lite okoncentrerad så jag fick bunta ganska mycket. Och då fick jag fladdret direkt alltså. Ja, just det. Det är vinkeln det som gör fladdret. Ja, det är nog så. Ja, vad ser man? Jag träffade inte ett skit. Nej, det gjorde inte jag. Jag såg inte ens målen där på radarlåsningen. Jag tyckte det här avståndsmätningen låg så långt ner. S8 gjorde det där för er också, eller? Ja, på långt avstånd gjorde det. Ja. Ja, en gång när jag siktade så var det nere. Sen så helt plötsligt bara hoppade den uppåt. Och så sköt jag en gång till. Så kom den helt långt åt helstycke. Okej. Okay. Jag körde med S8 ner på fält. Ja, jag försökte det också. Ja, jag föredrar kort avstånd. Ja, faktiskt. Ja. Ja, ska vi hoppa upp i Ordesvalen kanske? Ja, det kan vi göra. Hallå. Hallå. Har de busat till det så att den är lite svårare att flyga Viggen, eller är det sommaruppehållet? Nej, jag vet inte vad du pratar om. Nej, det är nog sommaruppehållet. Som det brukar vara. Börja med det stick. Nej, det var bort att ligga på välvet. Jag tror han var lite, han gick upp och ner. Jaha. Nej, det vet jag inte, men däremot så tyckte jag de hade gjort ljudet lite maffigare. Tyckte det var bättre Viggenmotor och ljud på. Ja, jag läste någonstans att det var på gång, så det är säkert implementerat nu. Ja, jag tyckte den mullrar lite bättre. Det var inte bara hela helmet. Det finns ju en inställning där. Jag har igång den. Jag tyckte den var lite lägre än vanligt med den igång. Jaha. Mm. Nej, jag brukar sätta den här som är helmet när jag ska ha SRS för att höra lite bättre. Men den har jag ju också. Nej, det var mer när man såg utifrån alltså, att det mundra när man körde F3-byn och man flög förbi, så var det skönt ljud. Jaha. Ja, det är bra att de uppdaterade samtidigt. Mm. Vi snackade lite här innan vi hoppade upp här. Vi fick lite fladder på siktet några gånger. Jajamensan. Det kan du få. Speciellt om du... Jag fick det första anfallet. För vi rollar lite för lågt. Det blir för dålig dykvinkel. Man behöver verkligen upp till 800 i det här. Ja. För att få upp dykvinkeln. För att annars är det lätt att få fladder. Och får man det så är det egentligen bara att dumpa siktet ner mot marken så att vingen kommer och så lyfter upp den igen. Då försvinner vingen och så börjar, då brukar det stabilisera sig. Jaha. Så att det är alltid bra när man dyker ner mot målet att man drar ner mot minus målet, så man får upp den här vingen först och sen lyfter man upp pricken på målet. Det blir alltså, så då brukar det stabilisera sig med en gång erfarenhetsmässigt. Okay. Så att man absolut inte kommer uppifrån och ner mot målet. Ja, just det. Med prick, utan kommer underifrån. Det är bättre för förbandet också om man gör. Ja, det märktes att på det här långa skjutavståndet, jag har inte skjutit det förut ordentligt. Så att det märktes att man, det var nästan på varv nummer 6 som det kändes mest tryggt. Ja, just det. Mål där borta. Jag träffar ingenting. Nej, det träffar inte ett skit, men det träffar plus. Man måste sikta lite minus om det ska träffa. Ja. Det kan man se. Jag har testat och skjutit så där en och en raket med bara en kapsel och den tar alltid plus om man ligger i målet. Okej. Okay. Och jag vet inte om det beror på att det tar lite plus i sig eller om det inte är mitt. Alltså egentligen så ska det ju vara mitt raketen
som vi skjuter när man skjuter enskilt. Det gjorde det i verkligheten. Och då ska den ju ta i målet. För den ska ju ligga mitt i serien så att säga. Och jag vet inte om den gör det. Det är inte säkert att det är den raketen vi skjuter, för man skjuter in nu. Nej, okay. Det beror på hur de har programmerat. Men de tar alltid plus i alla fall. 50 meter ungefär. Alltid. Ja, det ser man. Ja. Mm. Ja. Nej, men det blir, vi sa ju när vi flög runt här att det är jävla bra träning, för det blir så mycket enskilda anfall på alla fyra y om man ligger och dunkar robot 75 en och en hela tiden istället för att flyga förband. Mm. Ja, jag tyckte vi hade ganska bra formation stundtals i våran grupp faktiskt, så att det har vi lärt oss sen i våras. Mm. Stick har tagit skitsnygga bilder på oss. Ja, jo, de andra de hoppade ur så att jag passade på att ta lite bilder. Ja. Ja, jag tyckte just. de första varven var väldigt stökiga för mig. Det var lite rostigt. Men sen tyckte jag hängde med bra upp i alla fall. Det är intressant att vara fyra i sådana här gäng. Den bilden med kryssare där, hände det något roligt så att du kallar Ponsam för pinsam, eller var det bara ett stavfel? Det var nog bara ett stavfel faktiskt. Egentligen var ju en grej jag hade lovat att inte berätta, men jag måste ändå berätta det. Okay. Jag tyckte så här att vi kan väl fälla tanken, sa vi, när vi kom vid brytpunkt 6 ungefär. Och då tyckte vi väl, vet du, ja, men det kan vi göra. Och så fäller han, jag ser ju han fäller. Jag ser att jag bara tänker, fan, har Velvet två bränsletankar? och så hör jag McKennan bakom mig, fan, jag fällde vapnen. Så plötsligt var vi tom på vapen. Det är sånt som händer. Japp. Mm. Ah, jag bröt löftet, jag var tvungen att berätta, det var rätt kul faktiskt. Ja, det måste vi, så här historier måste vi ha. Och jag satt faktiskt och funderade på att ta ett kort när han skulle fälla extra tanken. För han låg rätt låg.